min benhöga levels. Nice, jag har inte slagit något. Det är bra. Det är lant. Ah! Fucking piss. Piss, Arne. Fan, jag behöver inte ha fläkt på den. Den börjar fan bli kyl dig. Jag har låst igång min fläkt nu. Fan, bara 24 grader in. Då vrånglar det alltså. Fan, förlorar man inget HP i de här rundorna? Gör man inte? Nej. Så. Jag hade ju inget inne, men jag klarade mig. Nice. Nisvi. Ska vi trycka i sig lite delikatessboll eller? Ja. Nice. Vad gott det är. Det är mene messi. Mene vene. Barringa. Vene med le. Vene med g. Harvan med c. Harvan. Han är god. Har du hållit dig uppdaterad på ett tag på Man Behind the Camera? Eller har du glömt på det? Nej, jag har kollat på länge. Har du inte sett min profilbild på TV? Jo. Han är ju benig som fan. Jeppe hittar godbilden. Gäller att leta igen. Han viskar på mig alltså. Det är ju confirmed att han inte är aktiv nu. No thief. Det var där han tog så jävla. Han sa ju det i en video typ, han var tvungen att dra ut alla sina tänder för han tog inte hand om dem. Så han har inga thief. Så det är ett jävligt sinne så att han kan pressa i sig ett jävla äpple utan thief. Han måste ha ett rejält starkt jävla thief för mitt alltså. Ja. Fan, man får ju pressa något så gud förbannat alltså. Bit inte att man krossar äpplet med en thief. Men det är ju att såhär, man har ju känt det på sig att han inte hade något thief längre. Det är därför muren kan flyga som den gör. Passa er. Menig och se. Två år har du varit här. Griffon. Två. Ja, fan får jag möta villan en stark. Fan, jag åker på dig. Ja, nuss. Får du fotbollna på dig? Kör det. Jag är så jäkla varm. Det var länge sedan du var i TV, så du har missat mycket. Jag har inte sett 20 nu. 20 nej. Vad fan heter det? Jag vet inte om det. Har du sett när han glider in? Den stora. Det är det bästa klippet på er ljud. Men hör bara när musiken går igång. Jenko vet vad jag pratar om. Va? You know what I mean? Jag lyssnar inte, vad sa du? Vänta, jag måste länka. Nej, det är för varmt ens.
du säkert sett den. Jag vet inte om det är när musiken går igång. Ladies and gentlemen, the matzo ball and green and donut eating champion of the world. Are you ready? Jävla glad. Han är glad nog så gud förbannat. Han är alltid så jävla glad alltså. Griffon är strong. Han bankar på mig. I fan vad han bankade mig. Griffon. Tank jävla. Dökiga jävlar. Blåsister. Vem fan bankar? Men det är ju Conny. Fan. Bankar håller på. Gör det då. Nej, för vinner jag nu. Han är skit. Det är väl tidig nekros. Gud för dig. Den annan har inte en tvåa. Janus. Janus. Mary. Brother man. Broder man har svang. Brother man. The fuck Waltz, nej. Allihop. Right, English. Lite som en värld faktiskt. Det var sandkung. Vad händer? Fan vad det jubel. Det jub. Husk. Nu snackar vi fan Arne alltså. Men jag håller inte ens på dig. Ja, det är du. Den kan omöjligt träffa dig alltså. Den blåser åt en helt annan riktning. Hej av. Men nu är det... Ja,
av, vad är den på der? På en vag löge, så. Vad är gjort när man åker på? Gjort som få här. Jag måste spara lite gulingar nu, tror jag. Ett par pengar man vill leva upp till lever. Pudge. Kommer gå le med det. Så fan inte jag klarar av dem. Das Gollum. Med den här beten jag har, den är inte så beast. Du måste ha knights och hunter och... Du har en riddare, du eller? Men har du sålt riddaren? Nej. Erid. Erid? En dåre för lite. Jag har sett skrivbord. Var ryggen går jag av när jag sitter. Sitter du på laptopen? Ja. Vet du? Men det är så. Oj! Gjort. Du behövde ju det. Bam, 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 bam. Den är upgraded. Tog. Nice. Tjur. Linjan, va? Han är lika skik som mig. En svag jävel. En svag. Och så säljer jag två VNMC förra runden och så får jag en till VNMC nu. Jävla orb. Åh, fy fan. Så rötet. Rötet. Den. Vi hittar en till counter, vet du. En counter. Fan, han kör godstuftarna igen. Fan. Fan, här är en benstack igen. Åh, hooky top. Tinkar. Så vi kan vara på helvete. Fy fan vad jag får åka till. Fy fan vad han snar på huvudet av min luna. Fan vad tjock jävla Volo. V-lockor och knappar. Vad i? Nej, på skallen om. Nice. Gud, det kan döda någon. Gooder stuff. Åh, nu får man åka dig. Här är Opel. Opel också. Lockina.
Tigger till sig. Fan, min touch 2. Fucking blodjäger. Bloody Hunter. Fan. No. Fan händer. No. Ja, men som Johan. Ja. En jävla varg alltså. Ropa ja, inte varg. Det är inte tänk. Varg, min damage-stil. Jag ritar min skugg, men. Jo. Min kunk är odöd. Level 1 kunk. Goblin på fot. Varför inte ihjäl dem? Hela blink där, hur fan ska jag med det? Är det någon som har det med hunter? Jag kan inte hitta min tredje hunter. Jag får ta den två hunter. Hur fan är mina hundar? Jag såg på min kunk. Jag är så brutalt olika så det här är inte roligt. Fan så strong den här jäveln var. Friss jävel. Öppet är vad vi gick här. Visst, jag förlorar bara för att jag hittade den för sent. Jag var för slö. GG vep. Thank you.
ifrån. Eller blink där, jag har ingen att lägga den på. Useless. Vad? Du blink där? De andra två var useless. Alla tre var useless. Useless som få. Undrar om man klarar av dessa, det är frågan. Storkraft. Min abadonika fick jag åt. Nick. Abadonika. Vi fan jävla hunters. Vad är det? Jänkar. Jag är weak. Du har mina drörängar. Thank you.
Du har allt mitt. Du har mina Mirana, se. Och min Necro och min Medusk och Vindranchar och... Fan då. Vad kunkar försöker du sno mig? En Lisk? Litterärt noll frontline alltså. Jag vet inte för hur detta kommer ihåg. Vad fan är alla jävla... Tatsche? Jag fattar jag. Han har för fan en Janne 3. Nu åker vi på. Ja, jag fick gå. Nu var han täpade mig. Nice. Han har gått och blivit strong helt plötsligt. Han har gått all in, vet du. Han ligger sist. Förstör min winstreak innan runda 25. Nice man. Vad är min tidlösning jag behöver? Fittest. Tidlös rakter. Jag hoppas att den får en sån här. Vad är det som smäller? Det är någon jävel som kör. Helvete vad folk levlar alltså. Går ju lös alltså. Fucking hunter, det blir one shot. Oj, växande. Sexton, damage. Jag vill inte möta Grifona. Jag får bara möta Ville. Level 1 bästmästare har vi nu, vet du. Vad fan är alla snipers? De hittar jag inte heller. Ja, det var ju 6000 i över vatten. Jag lägger upp AVP'n och trycker upp en T-rad, det vet du fan inte. Och Medusky har jag inte sett någon jävel heller. Det snor jag. Varför går du till Hunters då? Du har ju 9 AVP! Va? 9 AVP! Det är mina. 9 HP Hunter. Kungen. SJ-broder. Dum ligger i sums. Vad
så jävla på att prova att köra. Vad heter det? Fyra ord är det jävla. Fan. Jag åker på den jävla rysen igen. Jag åker, jag dör nu. Eller? Medusa? Jajamän. Fan, jag åkte ut. Tre stycken som åkte ut här nu. Vin nu vill. Döda den jävla med. Jävla hästar alltså. Pa. Griffon gör då. Så kommer jag att hända nu. Hiddornas hidda. Fräskar. Vad är det fräska gutta? Jajamän. Vad ska man ha det fräska på? Pooch. Vem är gutta har det fräska på? Pooch. Butch, hook i tag, viktiga taget, är det jag va? Hook i tag i alla. Två pers, rakt in i den egna, hög. Nej. Butch är bra mot Deep of Life. Jag måste hitta tidlöse, fort som fan. Behöver Butch? Han måste in hyra. Man kan ju ge på Butch, ja. Nej. Ge dig upp på Pooch. Han har ju ditt vinstskott. Vad? Han bara hookar tag i keep off smite och så är det GG. Smite inga. I can tell. I can tell. Var är den tidlösa? Jag hann inte få in den sista. Rip. Fan! Jag drog in men jag hann inte. Rått. Oj. Den jävla äckliga kojan. Kom bomba sönder mig. Bomba sönder.
ett jävla pstande alltså. Ja, och han... Vad tror vi gör nu? Eller Simon. Mm. Nej, Simon. Han gick emot den här bilen. Simon och Wille åker emot den. Simon. Ja, men Per. Mm. Du kör Simon och Wille sen då när du ändå åker till sommarstugan, eller? På onsdag. Simon och Wille. Ja, de som ska vara med. Simon Björnholm. Mm. Och Nicky kommer senare. You know? Vem är med? Det är Victor Nilsson, han som sjunger, du vet. You know? I know, I know. Very good. Vänta, bubbe. Ska de åka med mig då? Ja, precis. Buddy disconnected from your channel. Oj, där är det. Fan, sju hunter finner jag inte för. Det gör jag. Nu ska han lock in. Eller en nag. Har vi två nag så snackar du. Har du? Ja, det har vi. En lock ska du ha. What do you snack? What do you snack? What do you snack? Min high-roll är dubbla jävla tidlösa nu, fy fan gitt. Ge mig dubbel tidlös. En till jävla refresker alltså. Men det ska vi inte ha, tror jag inte. Refresker urb. Refrusk. Magiska. Ryssen är på Winstreak alltså. Han tar mig. Los and self. En selv har ni. Fan vad jag är fisk. Behöver en till warrior alltså. Skulle ha haft purge istället för nekrofili. Orre, orre, orre. Bike. Bikon. Orre, bikon. Orvar. Orvar. Orvar den kåte.
Bör klå ut dem, hallå? Klå ut? Vem ska man ha det fräska på? Kunke får inte väg två båtar ändå. Han bara stryker. Tidlös. Han dör direkt. Han gör ingen nytta. Make en ny. Kom han igen? Jag får bara möta den magisnubben. Jag har 3 till 9. 9-0. Och Giffan ut. Här är han. Sitter och håller på sin cash, vet du. Eller ryss. Av ryss. Bob, ryss. Måge som snus. Vad hittar han nu? Jag hör att någonting gick igång. Bara en egen att få. Fy fan. Dags att dö. Nu är han strong igen. Gostuf. Azult Curias! Jag har den på henne i mitten. Azult Arne. Du. Nice. Nu har du ögbuffen. Skarp ögd. Det var så mycket tidlös. Får jag hitta typ 5 tidlös? Ska du inte ha en på andra sidan? Nej, ge dig kaffe. Hey boy, and met him back then. Ja, varför kör du fel vindrad? Kör du vindrad i med svärd? Ska du inte lägga den på någon? Shit. Ja. Stryk han med. Jajamän. Brotherman Waltz.
Congratulator. Nice sprint. Tur.